I think you could do a film in every corner, 24 hours. Shukran Jazilan. Det var när jag satt hemma och följde utvecklingen under den så kallade arabiska våren och jag insåg hur oerhört negativ världens media var när det gällde Jemen, som jag förstod jag måste åka ner dit för att visa min bild av Jemen. Ett land fyllt av varma människor, och så är verkligheten sådan att för att förstå den övriga arabvärlden måste man förstå Jemen. Tamam? Tamam? Sanaa är helt stängt till följd av krigen och det innebär att jag sitter här, jag har bara några, jag egentligen bara 3 veckor på mig att göra den en av de svåraste delarna av färden. Över 2 höga berg för att komma hit till Sanaa. Jag måste köpa en kamel, måste träna en sån. Och... Ja men ha. Valla. Kvas alla röser. Man är fall, gud och alla nästa gång. Det var lite krångar men inte någon större, det är ju trots allt jämnt. Så allting går att lösas med glatt humör och lite skämt. Det är bara, vi har åkt, vad kan vi ha åkt? 15 kilometer och vi har haft nästan 30 kontroller. Och den sista var mycket svår. En massa frågor men vi kom igenom. Och det som väntar nu är att jag ska ge mig iväg tillsammans med Amin här. Vi ska försöka hitta en kamel och ta oss från Sabid eller Bait al-Faqih tillbaks till Sanaa som är del 1 av min färd. Jag har ju inte kommit fram här. So what are you doing now? Prepare the cat for this afternoon. So what do you think cat is good for then? I don't know because it is more bad than good. Nu är det så att säga dags att ge sig iväg. Sabid gått alldeles för fort alltihop i vanlig ordning. Köpt en kamel, hoppas sälja den när vi kommer fram. Hyrt med ägaren här så att vi ska lära oss, både jag och Amin, hur man hanterar kamelen. Vi ska se hur det går. But you have no gear, brother. No? You have nothing to carry. I will carry my body. Salam alaikum. Salam alaikum. نمشي على صنعاء بعيد لماذا بعيد؟ بعيد أنت تبدي زبيد بعدين تبدي أنت صنعاء تبدي أب العدين حزب بعدين تبدي أب صنعاء ثاني الآن بعيد بعيد قليل بعيد إيش بعيد بكل ماشي اركب بابور سيارة ممتاز كثير خمس وعشرون سنوات يمشي Vi väckte oerhört mycket uppmärksamhet var vi än kom. Och ofta så trodde de ändå att vi var judar ute och letade efter skatter eller somaliska flyktingar. Och den här oron gjorde då att de lokala sheikarna nästan varje kväll skickade ner någon beväpnad vakt till oss. Eller ändå så skickade de ner mat som bröd och bönor. Very upset, very angry, because the route is very hard for the camel and for him. Lite upprörda känslor här nu efter den här hårda turen. Vad heter han? Kamelföraren vill gärna slå en flaska i skallen.
Han tyckte jag utsatt han för så hårt arbete. Vi fick just reda på att kidnappningsrisken är stor i det här området. Så kommer den en bil med mycket folk, mycket män, med alla ju vapen här, så får vi vara försiktiga. Det är inga ovanliga att de tar en västarna. Och sen man använder på påtryckning för att få lite bättre förutsättningar från regeringen. Så jag kan till viss del förstå det. Här kommer en bil. Nu är jag på väg tillbaka för att göra den allra svåraste delen av resan. 150 mil från Sanao så långt österut som jag kan. Och det som väntar nu, det är världens hetaste öken mitt på sommaren. Och det sägs också att här kanske Al-Qaida gömmer sig. Vi får väl se.